en detalj som är det tickande inbyggd i klockan. Utöver husstandsljuset ska det vara en stor stick på där för livsstickorna. Och de där hålen är borta och det är kanske så faktiskt. Jag har bara tusentals år här uppe. Och det här var mindre. Och bara tusentals. 800 bilar. Strömbrytaren på den tiden var en bokad järnhål. Här fäster man kugghjulen. Vi fick en telning på taxametern i de första skolorna. Man trampade med bärpapperna och spadade upp. Och så fäster man in kuggen sen på det här viset. Man hade sin elegans och skönhet på den tiden. Man kostade på sig vackraste cylindrar på ubåtarna och projekterna. Men också på de tidiga skolorna. Denna marinen och ett program och var här under. Den stödde maskinen som gick så här. Väsen gick in och kontinuerade lite fram.